Uppgift 18. A. Är lika med. Roten ur 3. Multiplicerar med roten ur 15. Och det är roten ur 3. Multiplicerar med 15. Och det är roten ur 45. Som ni ser där. Då är det inte exakt. Så kan ni tänka på så här. Det finns olika sätt att tänka. 45 kan ni faktorisera som 9 och 5. Det är också 45. Då kan vi, roten ur 9 är 3. Multiplicera roten ur 5. Och det måste vara mer än 3. Och det måste vara mellan 3 och 4. Vad säger den då? 3 och 4. Och det står där i A redan. I vilket av följande intervall ligger talet A? Och det måste vara mer än 3. Men inte mer än. Inte mer än så. Ska vi se. 45 kan det. Vi har. Vi har 25 är det ju. Först. Och sen vi har 36. Vi har 49. Ja, just det. Där är det. Så mellan 6 och roten ur 25 är 5. Roten ur 36 är 6. Roten ur 49 är 7. Så har vi. Och 45 är mellan. Mellan. 36 och 49. Så det måste vara här 6 och 7. Mellan 6 och 7 ska det vara. Ja, inte. Det 3 till 4. Jag hade lite tänkt. Jag hade tänkt lite. Fel. Det måste vara mellan 6 och 7. Det måste vara det. Här är svaret. Så svaret är det.